Hej, vill du ha en sån här skrift om evangeliet kanske? Det är om Bibeln, om Jesus, han älskar dig. Han är den enda vägen till himlen. Du vill inte komma till himlen. Då hamnar du i helvetet. Du kommer ångra dig på domens dag att du inte tog den. Hej, vill du ha en skrift om evangeliet? Hej, vill du ha en sån här skrift om evangeliet? Det är om Bibeln, jag delar ut såna. Ja, det behövs inte. Du vill inte komma till himlen? Det är om du har Jesus i ditt liv kommer du dit. Hejsan, vill du ha en sån här skrift om evangeliet? Jag delar ut, du vill inte komma till himlen? Inte utan Jesus? Nej, då hamnar du i helvetet. Hejsan. Jesus älskar dig, vill du ha en skrift om evangeliet? Du vill inte komma till himlen? Då måste du ha Jesus.